Mitt namn är Phil Fastén. Jag jobbar på en liten restaurang i Gamla stan som heter Fransén. Jag är 24 år gammal och kommer från Ljusdal som ligger i Hälsingland. Majroba, skördad i september. Soltorkade apelsinskal, Italien. Grön kardemumma. 2 år gamla soltorkade aprikoser. Ingefära, odlad av Gösta nere i Malmköping. Hemligheten bakom att kunna smaka upp en rätt är att kunna känna balansen mellan syra, salt, sötma och även beska. Och hitta då en kombination däremellan och få en balans helt enkelt. De faktorerna när jag väl gör en rätt är väl att jag försöker hela tiden tänka smak framför allt. Men också utseende på rätten, hur den uppfattas när man äter den. Och därav texturer i maten, försöka väva in så mycket så det händer hela tiden någonting när man äter en rätt. Men sen om man ser en större helhet som en meny, ska man tänka sig, då är det så mycket att varje rätt måste gå ihop och lite mer. Så det blir väldigt mycket att tänka på olika faktorer som spelar in. Men framförallt så är det ju smak, utseende, konsistens som man jobbar med. Det som fick mig att börja laga mat startade ganska ungt. Jag jobbade när jag var 13 i restaurangbranschen och har hela tiden haft ett intresse kring mat. Sist när jag gick ut på en final så det blir nästan becksvart. De här 5 timmarna springer iväg som att det vore 15 minuter egentligen. Man förbereder sig så hemskt mycket innan för att få det här verkligen rätt och perfekt. Men när du väl kommer hit så då är det nästan, det känns som att allt är bortfluget. Men du måste lita på din insikt och vara lugn och trygg i dig själv när du lagar mat. Så länge man känner sig avslappnad kring det man håller på med, tror jag, då vinner man väldigt mycket på det. Stuvad och stekt kål serveras med en plockat kycklinglår som uppvänt med lite brynt smör och hasselnötter. Rökt svamppulver och saltgurka. Lite råa champinjoner också. Avslutar allt med lite soja. Fantastiskt gott.